Hallå! Hej! Nej, vad hände? Vad hände där? Vi kan det här skitbra. I direktsändning på bästa sändningstid SVT. Man kan inte gå av. Sen veta att så här ska inte han ha det. Så att jag tänkte att jag måste ringa Joakims pappa och be honom ta hand om Jocke. För jag kan, det blir det jobbigaste jag gjort. Ska man alltid berätta en ordet? Nej, jag är inte säker på det. Jag tolkar det direkt där. Det är Gud. Jag är särskilt intresserad av själva tillverkningen.